G-code. Yes, yes, y'all. Inspect the deck. Åh, oh, jävlar, nu snackar vi. Torsten, Torsten, visa mig bågen. Skjut honom! Ja, vi byggt en Arwen sword, eller vad du kallar den? Arwen sword replica, fast det är ingen sword. Får jag 5 sekunder? Arwen bow replica. 5 sekunder. Ska jag titta på kameran hela tiden och röta? Känns lite som man är utomlands. Det kan man nästan tro att vi är. Jack Daniels. Let's go,
Nu får jag göra något ner för trappan också ju. Får jag göra något ner för trappan nu också ju. Oj.